Det finns få saker som är så skrämmande som en patient som faktiskt håller på att blöda ihjäl. I trauma- och förlossningssammanhang är det dessutom ofta tidigare helt friska unga personer. De kan dyka upp när som helst. Vi måste alltid vara på hugget för dessa patienterna, även klockan 4 på morgonen. Hej, jag heter Caroline och jag är narkosläkare. Nu ska vi prata om blödning. Allvarlig blödning. När en massivt blödande traumapatient dundrar in på akuten händer det jättemånga saker på en gång. Men för blödningens skull börjar med att fokusera på två saker. Kirurgisk åtgärd och volym. Ska vi direkt till operation? Finns det något som kan komprimeras? Och det är okej att börja ge ringeracetat, men för mycket kristalloidvätska, för mycket läskeblask, kommer bara att förvärra en redan störd hemostas. Beställ transfusionspaket, kanske flera på en gång, beroende på hur allvarlig blödningen är. Behövs det, börja ge nollnegativt blod i väntan på transfusionspaket. Vi hamnar på operation, kirurgerna gör sin grej, vi gör vår. Vilket bland annat är att se till att patienten har tillräcklig blodvolym för att upprätthålla cirkulationen. Och vi ska optimera hemostasen. En stor traumatisk blödning bör transfunderas enligt 4-4-1-konceptet. 4 erytrocytkoncentrat, 4 enheter plasma och 1 trombocytkoncentrat. Det är också det som utgör ett akut transfusionspaket. Och 4-4-1-konceptet är framförallt utvecklat och utvärderat inom traumatisk blödning, men det kan också användas på andra stora blödningar perioperativt. Men tänk på att perfektionism är inte vår vän i urakuta situationer. Ibland får man ge det man har även om det inte blir ett perfekt ratio av blodprodukter. Om du bara har ringer eller albumin, ge det då. Bättre än ett hjärtstopp. Förutom att fylla på med volym med adekvata vätskor så finns det fler saker vi behöver göra. Vid en traumatisk blödning får vi en rad förändringar av hemostasen. Bland annat är det vanligt med en ökad fibrinolys. Tranexamsyra är ett antifibrinolytika. Ge det så tidigt som möjligt vid blödning vid trauma, men har det gått mer än 3 timmar är det generellt inte rekommenderat. Och här har vi faktiskt en fin studie, CRASH 2-studien, som stödjer tranexamsyra vid traumatisk blödning. Det finns också fin evidens vid obstetriska blödningar för just tranexamsyra. Så finns det en central koagulationsfaktor som sjunker snabbt vid allvarlig blödning. Och det räcker ofta inte med plasma för att höja nivåerna av fibrinogen. Man behöver ge fibrinogenkoncentrat. Egentligen finns ingen jättestark evidens, alltså tunga studier bakom detta, men det är en stark rekommendation att hålla uppe adekvata fibrinogennivåer. Och fler riktlinjer för pågående allvarlig blödning inkluderar: håll Hb gärna över 90, åtminstone över 70. Patienten ska inte vara sur, alltså inte acidotisk. Behandla helst acidosen med en adekvat transfusion. Undvik hypotermi. Använd värmetäcke, vätskevärmare. Joniserat kalk över 1 räcker fint för koagulationen. Blodprodukter innehåller citrat som binder upp kalcium i blodet och därför behöver vi hålla koll på kalcium vid stora transfusioner. Och försök hålla uppe de här nivåerna på rutinkoagulationsprover och fibrinogen. Skickar man prover till labb tar det ofta upp till en timme att få svar på dessa prover och mycket hinner hända på en timme. Och hur vi behandlar blödningar är ett dynamiskt område där det händer en hel del och det finns olika strategier även inom Europa. Just nu är det vår 2023, alldeles nya europeiska riktlinjer för allvarlig blödning inom trauma och vid operation betonar att vi så snart som möjligt ska detektera störningar i hemostasen hos blödande patienter och målstyra vår behandling med till exempel blodprodukter och fibrinogen. Men då behöver vi analyser som snabbt ger oss svar också. Vi kan inte vänta en timme. Till exempel kan man använda viskoelastiska instrument såsom roten. Det får vi prata mer om en annan gång. Tänk också på att undersöka om patienten behandlas med några blodförtunnande läkemedel som då kanske kan reverseras. Och när vi har gjort allt det här, inklusive transfunderat adekvat, fibrinogen är substituerat, patienten blöder fortfarande, det verkar inte vara en kirurgisk blödning. Vad kan vi mer göra förutom det vi nyss pratat om? Protrombinkomplexkoncentrat använder vi ibland, men det finns ännu mer som man lämpligen ordinerar med hjälp av en koagulationsjour. Bland dessa är faktor 8 och von Willebrand-koncentrat, faktor 13-koncentrat och som absolut rescue-manöver, faktor 7-koncentrat.
Om man vill läsa mer rekommenderar jag den här texten som finns på ssth.se. Och vi avslutar med några viktiga ord om postpartumblödning. Det är så viktigt med gott teamarbete. Det behövs många händer. Apropå händer, glöm inte aortakompressionen. Uterotonika i samråd med obstetriker. Och vid stora postpartumblödningar, var på hugget med att substituera låga eller misstänkt låga nivåer av fibrinogen. Tack för mig.